Hej på allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. I dagens video så tänkte jag göra en liten kollektiv haul. Det här är alltså saker som jag har köpt under en längre period. Dels är det från när jag, Lisa och vår kompis Oliver var i Dollarstore. Och jag tänker att jag börjar visa er det vi köpte där. Så jag kollade igenom deras sminkkollektion för att de har ju verkligen budgetsmink där. Sjukt billiga priser på deras smink. Men det var väldigt utplockat, det fanns inte de ljusa färgerna kvar utan det fanns bara mörka färger på alltså foundation och concealer och sånt där. Men jag fick i alla fall med min primer hem. Jag köpte hem deras primer Anti Blemish, den här kommer från Teknik. Och är en Anti Blemish primer. Och den här kostade typ kanske 20 eller 30 kronor och sånt där tror jag. Jag har inte testat den än så att jag vet inte riktigt hur den funkar. Men jag tänker att jag sparar den ifall det är så att det kanske har fyllts på lite av deras sminkkollektion nästa gång vi är där. För då kan jag köpa hem lite smink så jag kan göra en Matilda testar på Dollarstore smink. Så något annat som vi köpte på Dollarstore är två stycken inredningshjärtan. Och de här är så himla fina. Vi köpte en som var lite större och en som var lite mindre. Jättefint ihop. Dock så har vi tappat den här i golvet så att den har liksom lossnat ifrån den här lilla plattan som den står på. Men det kan man ju fixa med lite Carlsons klister. Det löser allt. Men superfina. Jag kommer inte riktigt ihåg priserna men jag tror att de kostade runt 30-20. Eller om det var 40-20. 40-30. Jag vet inte. Men de är superfina i alla fall. Jag älskar sån här typ av inredning. Okej, den här saken kanske inte är den roligaste saken. Men jag kände ändå att jag ville visa er den. För att jag vet att det finns en del av er som har flyttat hemifrån. Och som inte bor hemma hos föräldrarna längre liksom. Och det här är jättebra tips till er. En fönsterputs. Jag och Lisa har typ alltid lånat hem folk som har, om typ kanske de här fönstertvättarna. Men nu så har vi vår egen. Så vi kan tvätta våra fönster när vi vill, hur vi vill. Och vi behöver liksom inte låna hem någonting. Perfekt. Och den här är ju jättesmidig. Det är liksom alltid ett. Flaskan där man har fönsterputsen. Här där man kan tvätta fönstren. Och även en skrapa. Så är det typ så här sprutflaska som man trycker här så kommer det. Vätska på fönstren. Superbra, den här kostade bara 40 spänn. Så att jag tycker verkligen att det här var ett jättebra tips till er som har flyttat hemifrån. Yay! Senast köpte vi ett par plastblommor. Och jag är sån människa, jag älskar plastblommor. Jag tycker det är jättefint. Dels för att de håller typ hela livet och man behöver inte ta hand om dem så mycket. Men vi köpte i alla fall ett par plastrosor. Vi köpte dock inte den här vasen. Det här är egentligen en whiskyflaska. Men jag tyckte den passade jättebra, eller jag och Lisa tyckte det passade jättebra att ha rosorna i den. Och de här tror jag kostade kanske 30 eller om det var 50, någonstans mellan 30 och 50. Superfina. Och de här är inte så här. Vissa plastblommor kan ju verkligen se fake ut. Men jag tycker inte att de här ser jättefake ut utan det är liksom en fin plastblomma. Och jag älskar färgen, lite så här jätteljusrosa, nästan vitt men ändå lite rosa inslag och sånt där. Så det här tycker jag är jättebra. Hur många är det? 9 stycken. Okej, det var allting som jag tänkte visa ifrån Dollarstore. Vi köpte ju fler saker, men det var typ så här, om en bomullspad, tandkräm, alltså såna här skittråkiga saker som inte är någon idé att visa typ. Men vi var på hemmahallen i alla fall häromdagen. Och då hittade jag, de hade lite sån här container, nej vad heter det, pall typ. Med allt för 10 kronor och jag hittade en hårolja. Den här tycker jag funkar jättebra. Den kommer från Schwarzkopf och är deras antifrizz serum. Är det serum då? Ja, det är nog. Men den här funkar jättebra och 10 spänn, det är liksom allt, det bara ska jag köpa mig. Jag har även köpt en till primer. Den här kommer från Maybelline New York och är deras master primer. De har lite olika såna här varianter men den här är för att minimera porer. Dock kommer jag nog inte köpa om den kan jag säga redan nu för att jag tycker att den har en väldigt äcklig doft. Och jag tycker inte riktigt att den funkar på min hy. Den känns ju skön liksom på hyn men jag tycker inte att den sätter sminket så bra. Jag tycker att min foundation och det lossnar ganska lätt jämfört med min andra primer från Lumene. Men jag kommer självklart att använda upp den och hålla andan när jag applicerar den. Då har jag två andra sminkprodukter vi ser och den ena är min favoritfoundation, Lumene. Det är deras Long Wear Blur Foundation. Den här har jag haft innan. Den här är den ljusaste färgen. Passar mig perfekt. Och jag kan inte mer säga än att jag älskar den. Den har väldigt bra täckning. Men samtidigt vill jag testa någon annan foundation som också har bra täckning och som inte ser kakig ut. Så släng ner en kommentar här nere ifall ni har något tips på en foundation som ser typ
naturlig ut, men ändå som täcker ganska bra. Men jag kan tipsa om den här i alla fall. Sedan köpte jag även en ögonbrynsprodukt och den här har ni sett mig göra en Matilda testar på. Jag kan länka den ner i beskrivningen. Alltså den här är jag inte så himla nöjd med. Den kommer i alla fall från Ardell och jag har den i färgen blond. Jättebra färg för mina ögonbryn. Men alltså jag kände ju redan när jag testade den här att den är väldigt torr. Den är liksom, den blir klumpig. Men jag har i alla fall hällt i lite olja den här nu. Resinolja. Så att nu är den lite enklare att applicera och den funkar liksom ändå bra och den är väldigt billig. Så jag tycker om den, men ett stort minus att den är så torr. Och den här saken har jag faktiskt köpt igår på Netto faktiskt. Jag köper inte så mycket ansiktsprodukter på Netto, men jag såg att de hade en ansiktsolja. Och den här kommer från ett märke som heter Essential Daily Care. Och är en ansiktsolja med 7 olika oljor och vitamin E. Men alltså jag har alltid velat ha en ansiktsolja som har sådana pimpett. Heter det så? När man trycker på den här, ja. Jag tror det heter pimpett i alla fall. Jag vet inte varför, men jag tycker att det ser så himla fancy ut. Och det här är typ min första ansiktsolja tror jag. Men 45 spänn på Netto. Skitbra. Sedan så såg jag även att Maxi hade massa olika ansiktsmasker ifrån Essential Day Care. Men det är ju samma som oljan. Ja, det var det. Jag köpte en som ser ut så här. Det är i alla fall deras Clay Berry Mix. Och den här ska ju vara bra för Hydrate and Vitalize Your Skin. Det är rätt bra i alla fall. Passar alla hudtyper. Så att jag tror inte att det här är en sån mask som man drar av, som gör skitont ni vet, utan jag tror att det är en sån mask man tvättar bort. Jag har inte kunnat läsa någonstans i alla fall att det är sån man drar bort. Jag har inte ens läst på den. Jag tror den kostade 20 kronor. Kronor. Jag och Lisa var här en vecka på second hand. Jag älskar att gå i second hand butiker, jag tycker det är skitkul. Och då hittade jag en kappa. Jag älskar kappor, jag har varit ute efter en sån här kappa jättelänge. Och hittade en på second hand. Det är bara en sån här vanlig kappa från H&M. Och jag kan sätta på mig den, får ni se hur den ser ut. Så här ser den då ut och alltså gud, jag älskar den här kappan. Jag tror jag köpte den för typ 85 eller någonting. Skitbra och den ser helt ny ut, vilket jag tycker är jättebra. Jättebra pris för en jättebra kappa. Jag gillar verkligen second hand. Man kan verkligen hitta så himla billiga grejer och väldigt, väldigt fina grejer. Jag är jättenöjd. Okej, det här är också en sån här billig sak. Jag älskar billig shopping. Därav alla mina wish haul. Jag och Lisa var i alla fall på Willys häromdagen. Och jag såg att de hade hårfärg för 30 spänn. Så att jag köpte på mig 2 stycken. Jag köpte i färgen Diamond Blonde. Dels för att jag tyckte att det såg ut som, alltså på förpackningen, som att den här går lite mer åt det silvriga och gråa hållet. Så att jag kan bli av med mina gula nyanser. Så jag köpte på mig 2 sådana och de här är ju med argan och macadamiaolja. Det är lätt bra. Jag och Lisa har ett par jättefina koppar ifrån ÖB, alltså så här kaffekoppar. Och när vi var där häromdagen så såg vi att de även hade fått in en jättefin skål i samma mönster. Så att vi tänkte att den måste vi ha. Så här ser den ut, nu skramlar det för det är godis här i. Vi hade främmat häromdagen så att då hade vi köpt hem lite godis som vi kunde ha i den här skålen. Men alltså den är supersnygg. Lite, jag älskar det här mönstret, lite så här roséguld. Här står jag med 2 blommor, men det är faktiskt nästa sak jag ska visa er och faktiskt de sista. Vi köpte så himla fina krukor, 2 likadana och även 2 stycken kaktus. Är det här kaktus? Det är kaktus, det vet jag inte. Men alltså de här är så himla fina. De är väldigt så här, ja men när jag tänker inredning så tänker jag väldigt stilrent, väldigt vitt, väldigt modernt. Och de här blommorna passar ju skitbra in på det. Jag älskar det här, Lisa älskar det här, vi älskar det här, vi älskar vårt hem, vi älskar de här blommorna. Det tråkiga dock med blommor och blomkrukor är att det är så himla dyrt. Men just de här kaktusarna, är det kaktus? Ja, det är det. De håller ju sig väldigt, väldigt länge. Vi köpte de här för väldigt länge sedan. Och de håller sig friska och fina utan att dö. Och de är väldigt lätta att liksom sköta om. Så att det är blommor som är perfekta för
i alla fall mig. Men ja, jag tror att det var allting som jag har köpt eller som vi har köpt nu på den senaste tiden. Jag får i alla fall tacka att ni kollade på den här videon. Ge den en tumme upp så att jag vet att ni tyckte om den. Så hörs vi i nästa video. Hejdå!